slog igenom över en natt med låten Främling 1983. Hon har varit med i Melodifestivalen totalt 4 gånger och hon älskar verkligen att sjunga. Före hennes stora genombrott som hennes band som heter Stand By. Där sjöng hon. 1998 blev hon och grundade till sonen Amadeus. Hon föddes den 8 september år 1966. Och nu är hon 161 cm lång och har storlek 36 cm.